25-23 läser kohonan utan räknare. Innan jag läser den här så jag ska berätta en gång till om den här då. Om den här. Den säger så här, t upphöjt till x är lika med i om och om, bara om och om, att x är lika med log av i. Det vill säga om jag tar t upphöjt till till båda, så om jag tar t upphöjt till x är lika med t upphöjt till log av i, då får jag den där. Så de tar ut varandra, det är bara i som är kvar. Det är den som den säger. Eller om jag har, om jag tar log av t upphöjt till x är lika med log av i, båda gäller. Det vill säga, de tar varandra, alltså det är bara x som är kvar i här. Så. Log av i. Det är den som de säger. De motsats till varandra egentligen på något sätt. De tar ut varandra när man höjer upp, när man tar basen upp till någonting den här. Det är den som vi ska använda. Den här ska vi använda. Alltså vi har den. Vi ska använda den. Okej? Okay? Ska vi räkna det. Så 10 så vi log av x, lg av x är lika med. Om ni har gjort det här på vänsterleden här en ekvation, ni måste göra på andra led också. Så har vi, de tar varandra som vi har sagt, x är lika med 100. Det vill säga, om de har 100 där, det är exakt samma som 10 upphöjt till 2. Då har vi lg av 2, av 100 är lika med 2. Ni kan titta på er miniräknare. B. Så det är så här, 10 upphöjt till lg av x är lika med 10 upphöjt till 4. Exakt samma som jag har gjort med a. De tar varandra, så har vi bara x som är kvar, så har vi 10 000. Titta på c. C. Lg är 10. Upphöjt till lg av x är lika med att 10 upphöjt till negativ 3. Det vill säga de tar varandra så har vi x är lika med 10 upphöjt till negativ 3. Om ni vill skriva i blockform en tusendel. Det är också samma sak som en tusendel eller 0,001. Om ni vill skriva på i decimalform. Ska vi titta på det. Då har vi 10 upphöjt till log lg av x är lika med 10 upphöjt till minus 1. De tar varandra så har vi x är lika med den här nu då, en tiondel. Om ni vill skriva på det här sättet. Eller 0,001.